Hej på er. Då har jag blivit toppfågel. Det är ingenting som jag vanligtvis brukar göra. I och med att jag har en finspets som jag håller på att träna. Men i och med att det är varg på den här marken så vågar jag inte släppa. Igår, vi bodde i en stuga. Så i och med att det finns varg runt omkring så tänkte jag med mig. Lite på skämt så här, vi testar väl ylar då. Men vi fick svar. Och kan vi säga att man rös ända in i benen i kroppen. Nej, det var en upplevelse i sig det. Men nu ska vi försöka hitta lite fågel. Jag har stött lite orrar. De satt in i det här ungskogen. Lät som att de dog i trä lite längre bort. Ska försöka smyga mig genom där utan att röja mig allt för mycket. Ja, det där gick ju bra. Kul. Missbedömde avståndet lite så. Men på andra smällen då gick det bra. Ibland om man tur och de sitter kvar. Oerhört fina fåglar. Jag sköt precis kompisen. Och han går på andra sidan. Så nu lyfte orrarna från honom och satt sig några hundra meter ifrån mig. Så nu ska vi se om jag kan försöka smyga mig på en. Det är inte lätt att hitta en lucka nu. Nej, den där orren flög han och tog med sig de andra. Det var synd. Jag hade så mycket busk i vägen så jag kände att nej, det är dumt att chansa. Så det är bara att knata på. De flög liksom längre ner i den riktningen som jag är på väg, så kommer säkert stöta på dem igen. De fåglarna visar sig inte igen. Ja. Men det har varit en jättefin dag.